Tack Jesus för att du gick lidandets väg till korset för vår skull. Och att vi genom dig frimodigt får träda fram inför nådens tron. Heliga ande, vi inbjuder dig att komma och inta denna plats den här helgen. Vår längtan är att få bryta ny mark för ditt rike. Kom, tala till oss, förmana och utmana där vi behöver bryta oss ur gamla vanor och hjulspår som inte längre tjänar ditt rike. Inspirera, utmana oss genom din ande till att bryta ny mark på nya platser för att nå det som ännu inte tror på dig. Och vi ber att du gör oss formbara och omformar oss som enskilda och som rörelse så att vi blir villiga och användbara redskap i dina händer. I Jesu namn. Amen. Varmt välkomna hit till Luleå och Norrbotten och EFS och SALTs årskonferens Bryt ny mark. Vad roligt att vi äntligen är på plats. Jag heter Henrik Näslund och är regional missionsledare för EFS här i Norrbotten. Och med mig ikväll har jag Karin Lindmark och jag är präst i Hortlaxkretsen utanför Piteå. Temat Bryt ny mark, det är hämtat från Hosea 10 och 12. Där står det så här: så är sådd i rättfärdighet, skörda efter kärlekens lag, bryter ny mark. Det är dags att vända sig till Herren för att han ska komma och låta rättfärdighet regna över er. Och på den här konferensen så samlas vi till gudstjänster och seminarier, årsmöten och konserter. Och till bön och lovsång. För att tillsammans få lyssna in och låt oss utmanas av de här orden. Utmanas av vårt stora missionsuppdrag. Att nå nya människor med evangelium. Förutom vuxenkonferensen så har vi en ungdomskonferens. Vi har barnens konferens som i år samlats under temat Guds superhjältar och blåsarfesten. Och de kommer att hålla till ofta i, när de övar där i missionskyrkan här strax intill, men finns med här ikväll. Ni också. Bön är någonting som har fått prägla och genomsyra förberedelserna inför konferensen, och det är också någonting som vi önskar ska få prägla och genomsyra konferensen vi ska få ha tillsammans. Och jag tänkte nu få välkomna fram Herbert Nyman som ska få dela lite grann kring vad det här med bön betyder. Så varsågod.
Tack för det. Herbert Nyman heter jag. Jag bor här några mil utanför Luleå. Och jag är med i förebedjargrupperingen. Vi har varit ett gäng som har bett för den här konferensen. Och vi känner att det här temat är lite av profetiskt. Att bryta ny mark. Det här att vara förebedjare, har ni funderat något på det? Mitt liv, att jag står här, det ska jag vilja säga, det har sin grund i att det har funnits förebedjare. Och i mitt fall så är det så att det är mina föräldrar som har bett för mig. Jag hade inte stått här annars, det tror jag inte. Men någonting hände när mina föräldrar bad för mig. De sa inte så mycket, de trodde att jag var förlorad för Guds rike. Men någonstans så påbörjades en längtan i mitt liv efter en förändring. Och det förundringen det var att till slut kom Guds genombrott i mitt liv. Jag fick uppleva andens genombrott. Och helt plötsligt så förstod jag på ett annat sätt vad det handlade om Guds rike. Det här med rättfärdighet, frid och glädje i den heliga ande. Att förstå rättfärdigheten. Jag tyckte inte jag var värdig. Att känna den här friden. Komma in när allt det här faller ner av prestationskraven som man hade i sitt liv. Och att få gå in i den här glädjen att vara en tjänare i Guds rike. Det är så här att jag är bonde. Och det har varit en enorm glädje att vandra med Herren i arbetslivet. Det förlöste någonting helt nytt. Och ni kan tänka hur det känns att känna glädje när man lagar en utrustning en lördag kväll och står där när det inte är så trevlig miljö. Men att veta att det finns en Gud som ser det jag gör och älskar mig. Det är något som vi ska ta med oss i den här konferensen och som jag tror att Guds ande är ute efter oss var och en. Att få förnya situationer. Jag tror att ni alla kanske känner av den här situationen. Att det har gått lite i stå. Jag har kommit in i återvändsgränder. Det är svårt att komma vidare. Och då skulle jag vilja säga så här. I den här förebedjargruppen har vi uppfattat att Guds ande har talat till oss. Att han kallar på er. På samma sätt som jag nu har beskrivit lite grann. Mitt liv blev en helt annan resa efter att ha gått igenom det här och att jag fick se Gud på ett nytt sätt och förstå honom. Att det var inte en prestation utan det var ett liv tillsammans med honom. Att Guds rike har kommit in och det finns kallelse och uppdrag till att svara in. Och jag uppfattar att Guds ande är här för att tala med oss på olika sätt. Allt ifrån lovsången till undervisningen till förbönen. Vi är ett gäng förebedjare som finns. Ni ser den här bönersalen och ni ser en knapp här också. Om ni söker förbön så ger till känna. Så går vi undan och ber tillsammans i något bönerum. Ni kan få enskilt samtal om ni vill gå igenom djupare några saker. Men tänk också på att alla är vi kallade till att betjäna varandra i det här sammanhanget. Så jag tror att Guds ande vill möta oss på ett antal olika sätt där vi också kommer att betjäna varandra. Och jag skulle vilja säga så här. Att bryta ny mark. Som bonde vet jag vad det är att bryta ny mark. Om man plöjer, ni kanske har sett den här trailern som har varit eller filmsnutten där det är en traktor som plöjer en åker. När man plöjer upp ny mark så är den ofta näringsfattig. Och då kan man säga så här, det hjälper inte att bara tillföra näring. Alltså att med Guds ord. Det behövs också ett mikroliv nere i den här marken.
Och ju mer och intensivare det här mikrolivet funkar, ju bättre kommer skörden att bli. Och jag tror att det är så att Gud sår sitt ord, men det måste också få vara en intensiv gemenskap med honom för att det här livet ska utvecklas och det ska få sitt genomslag, alltså att få en god skörd. Så för mig är ju den här trailern oerhört profetisk. Och jag säger så här, jag tror Gud är färdig i vårt land. Jag tror att Gud vill också någonting i Norrbotten. Och jag skulle vilja att ni ber mycket för Norrbotten. Att vi får se genombrott i Norrbotten. Men det handlar också om våra liv, våra sammanhang. Det kan handla om våra orter, det kan handla om våra familjer, våra företag. För Gud är ingenting omöjligt. Helige Ande, nu ber vi att du ska breda ut dina vingar över oss, Herre. Herre, jag ber att det ska komma under de här dagarna genomslag i människors liv, Herre. Till upprättelse, till förnyelse, till förändring. Jesus Kristus, vi kallar på det som inte är till att bli till. Både i våra hjärtan, Herre. Men också i vår omgivning, i våra sammanhang, Herre. Jag ber att vi skulle få se en skörd i vår tid, i olika sammanhang. Herre, res upp ditt folk i den här tiden. Tack Herre för det här folket. Tack Herre för ett Guds folk. Vi ber Herre att du under den här konferensen skulle bli upphöjd. Du Jesus Kristus som är vår Herre. Att du kallar oss att bryta ny mark. Amen. Tack så hemskt mycket. Och nu vill jag välkomna fram vår biskop här i Luleå stift. Några dagar till. Hans Stiglund, varsågod. Tack. Ja, jag ställer mig också i välkomstkören och säger välkomna hit till Luleå stift. Och till stiftstaden Luleå. Jag vet att ni har kommit hit för att stärka relationen både till varandra och till Gud. Att fördjupa er tro. Att bli välsignade. Men jag vet också att när ni kommer hit som gäster till oss så är det som att den här välsignelsen, den vilar också över staden, över stadsvimlet, över människor som bor här. Tack för att ni är här. Med era förböner och med alla goda samtal som ska äga rum här i konferensen. Profeten Hosea, jag tänkte på ett annat bibelord. Det står ju någonstans så här hos profeten Hosea också. När han ska beskriva Guds kärlek till oss. Så står det att med trofasthetens band drog jag dem. Med kärlekens rep. Och någonstans så tänker jag ibland när jag står i livet. Hur mycket kraft och elasticitet finns det i de här banden som Gud har bundit till dig och mig? Hur mycket orkar de bära kärlekens och trofasthetens band och rep? Hur mycket bortvändhet och svek? Hur långt ifrån Gud kan vi komma innan de här banden brister? Och svaret är, tror jag. För Gud finns inte den gränsen. Jesus har på korset visat att han gick så långt som det var nödvändigt för varje människas frälsning. För din och min frälsning. Så den kärleken går inte att utsträcka. Och trofasthetens band handlar inte om din och min trofasthet utan Guds trofasthet som aldrig sviker. Och det är där jag tänker någonstans att den här konferensen ska få hjälpa både mig och er att upptäcka mer av. Att de band som Gud har vävt och drar oss med, de håller. De håller att bära vårat liv. Ja, till och med våra misslyckanden. Allting bär han. Och i den kallelsen och i den nåden får vi då tjäna och berätta om honom. Gud välsigne er alla under de här dagarna. Tack ska ni ha.
Tack så mycket, biskop Hans. Nu vill jag välkomna fram Erik Johansson och Kerstin Oderhem och våra internationella gäster. Välkomna fram. Tack så mycket. Welcome. Kära vänner, det är alltid en glädje att få ta emot gäster från våra systerkyrkor och samarbetspartners runt omkring i världen. Och i år så har vi 4 stycken gäster bland oss. Och vi ska bara helt kort nämna deras namn och var de kommer ifrån. Och så ska de få ta emot en gåva, en välkomstgåva hit till oss. Och det är en liten glasängel. Jag skulle tro att ni som är från Skelleftebygden kanske känner igen de här små änglar. Man kan hänga dem i fönstret. Nu här minns jag inte vad hon heter. Kan ni hjälpa mig? Anna-Karin Dahlberg, är det så? Ja, det är hon som har gjort dem. Närmast har vi här Keshi Simon Gebrekristos som är president, kyrkopresident i Evangelisk-Lutherska kyrkan i Eritrea. Och sen så är det Temesken Berhane som är generalsekreterare i den evangelisk-lutherska kyrkan i Eritrea. Sen är det Maggie Morgan som är tv-producent och frilansar och jobbar för Sat7 och producerar kristen satellit-tv över Mellanöstern och Nordafrika. Hon är från Egypten. Och längst bort är det Girma Borische som är kommissionär och chef för Mekanesiskyrkans utvecklings- och diakonala gren. Det som kallas för DASC, Development and Social Service Commission. You are most welcome and we wish you blessed days together with all of us. Thank you. Yes, så ja. Ja, ljud. Vi ska ta en stund nu i lovsång och tillbedjan och känner fri att tillbe på det sätt du känner dig bekväm med. Vi kan stå upp, vi kan lyfta händer, vi kan böja knä. Vi tar en tid tillsammans med Jesus nu och lyfter upp hans namn. Du är god.
för ditt är riket. Ditt är riket, din är makten, din är äran för evigt, amen. Ditt är riket, din är makten, din är äran för evigt, amen. Ditt är riket. Ditt är Du är god.
Johanna Björkman som är generalsekreterare i SALT. Hon ska predika för oss ikväll. Och vi ska bara be för henne en kort bön. Ja, Herre, vi ber att du ska fylla Johanna med din helige ande så att hon får tala ord från dig rakt in i våra hjärtan. Tack för att du har någonting att säga till var och en av oss. Och låt oss få ha öppna hjärtan för vad du vill säga. Vi ber om din välsignelse över Johanna nu. I Jesu namn. Amen. Tack.
Jag ska börja i den här änden. En Josua-generation är temat för kvällens gudstjänst och predikan. Det är inget nytt begrepp. För många av oss så har det faktiskt funnits med i snart 10 år. Och redan i tidiga förberedelser av den här årskonferensen så talade Gud speciellt igen och påminde och knackade på oss att ja, men den här Josua-generationen. Ja. Och vad är då en Josua-generation? Det är en generation som längtar efter att få bryta ny mark utifrån Guds löften, troheten mot Guds ord samt lyhördheten och modet att våga gå. Och även om en Josua-generation syftar till en yngre generation så är ni som tillhör en äldre generation jätteviktig ändå. Ni har gått länge med Herren. Ni vet vilka utmaningar som vårt land står inför. Och ni känner Gud och hans vilja. Så vi som är unga behöver er. Samtidigt så hoppas jag att ni som är äldre ska låta er både utmanas och inspireras av en ung generation. Med den bakgrunden ska vi dyka rakt in i den bibelberättelsen som ligger till grund för Josua-generationen. Och då hoppar vi rakt in i 4 Mosebok. Det har gått några år sedan israeliterna blev fria från fångenskapen i Egypten. De har korsat Röda havet och de har vandrat några år i öknen. Och nu står de precis vid randen till löfteslandet. Det landet som Gud har lovat i sina löften att han ska ge till sitt folk. En egen nation. Så nu ger Gud Mose befallningen att skicka 12 spejare in i landet. Som ska ta sig en första titt och sen måla en bild av vad det är för nation som ligger framför. De får i uppdrag att samla in vad som växer i landet. Bilda sig en uppfattning om folket som redan bor där. Det är uppdraget. Och då står det så här i 4 Mosebok 13 kapitlet. Gå genom Negev och upp i bergsbygden och se efter vad det är för ett land. Är folket där starkt eller svagt? Är de få eller många? Är landet de bor i bra eller dåligt? Bor de i läger eller i befästa städer? Är landet bördigt eller kargt? Finns det där träd eller inte? Gör allt ni kan för att ta med något av det som växer i landet. En ganska heltäckande befallning som de ska in och fixa. I befallningen som Gud ger dem så finns det också ett löfte. Som faktiskt egentligen kommer redan tidigare. För när Herren talar till Mose så säger han, skicka några män att utforska Kanaan. Det land som jag ska ge åt israeliterna. Så redan innan uppdraget kommer så har Gud gett löfte om att det här är ett land som ska ges dem. Mose sänder alltså ut de här 12 spejarna i landet. De är borta i 40 dagar. De iakttar, de spejar och de plockar på sig frukter för att visa upp. Och när 40 dagar har gått så återvänder de och ska nu avlägga sin rapport. Och det de säger är så här, från också 13 kapitlet. Vi har varit i det land som du skickade oss till. Det flödar verkligen av mjölk och honung. Se vad som växer där. Men folket som bor där är starkt. Städerna är stora och befästa. Och vi såg till och med ättlingar till Anak där. I Negev bor Amalekiterna. I bergsbygden Hetititerna. Jevuserna och Amorena. Och längs kusten och vid Jordan bor Kananéerna. So far so good. 12 har gjort resan, 12 kommer tillbaka och delar den här bilden. Men ändå så är det faktiskt 2 rapporter som kommer att avläggas. 10 av spejarna fortsätter att måla upp en negativ bild. Vi kan inte dra ut i strid mot det folket. De är starkare än vi. Det spred falska rykten bland israeliterna om det land de hade utforskat. Det land som vi har vandrat genom och utforskat är ett land som förtär sina invånare.
Och alla vi såg var storvuxna. Vi såg till och med jättar där. Då tyckte vi att vi var som gräshoppor. Och då måste de också ha tyckt. Om oron inte hade spridit sig bland israeliterna i det här laget, så bröt nu fullständigt kaos ut. Folk klagade, man grät hela natten, man önskade och bad till Gud återigen. Varför tog du oss ur Egypten? Vi skulle ha fått dö där. Mitt i det kaoset så är det två spejare som kliver fram. Josua och Kalev, de två yngsta spejarna. De hade ännu inte yttrat sig. Och de säger så här: det land som vi har vandrat genom och utforskat är ett underbart land. Om Herren är tillfreds med oss kommer han att föra oss in i det landet och ge det åt oss. Detta land som flödar av mjölk och honung. Gör bara inte uppror mot Herren. Och var inte rädda för folket i landet. Det blir en munsbit för oss. Deras skydd är borta, men Herren är med oss. Var inte rädda för dem. Folket blir vansinniga. Och det står också att de till och med försökte stena Josua och Kalev. Så det måste ha krävts ett ofantligt mod att gå emot gruppen och avlägga en annan rapport. En rapport som låg helt i linje med det Gud ville, men som inte människorna ville höra. Och det som händer nu, det är att Herren blir jättearg på sitt folk. Och vi vet ju sedan innan när man har läst bibeltexten att de är ju ett rätt gnälligt folk som ofta längtar tillbaka till fångenskapen i Egypten. Och det är lite, de glömmer fort bort allt det goda Gud gör för dem. Och nu har Gud helt enkelt fått nog. Det står att han vill förgöra dem. Men Mose vädjar till Gud, påminner om de löften som Gud har gett sitt folk och vädjar att han ska förlåta dem. Och Gud lyssnar till Moses bön, för Gud är kärleksfull, han älskar sitt folk och han vill leva i gemenskap med dem. Men Gud vill inte att de löften som han har gett ska gå i uppfyllelse bland ett folk och en generation som inte litar på hans löften. Det finns bara två personer i hela folket som litar på Gud. Josua och Kalev. Och faktiskt så blir det bara de två som av de som lever just nu av hela Israel, av alla israeliter, som också får träda in i löfteslandet. För de får vandra 40 år i öknen för att hela generationen ska dö bort innan de får träda in i löfteslandet. Och de får göra det tack vare sin lydnad och trohet mot Herren. Och Mose betonar också, eller Gud betonar till Mose att de får göra det för de är av ett annat sinnelag. De var trogna mot Gud trots att allt tyder på att det är omöjligt. Och trots att det verkar omöjligt så vet vi också att de erövrar landet. Och att Gud gång på gång uppfyller det han har lovat. Det är lätt att utifrån och med facit i hand och det har gått en tid titta på israeliterna och bara skaka på huvudet. Alltså, att de inte visste bättre. De hade ju varit med om hur mycket tydliga, jättestora tecken längs vägen. Hur kunde de på nytt liksom inte lita på Gud? Frågan är alltså om vi i ärlighetens namn är så mycket bättre. Vi bor i ett land där fakta och kunskap hålls väldigt högt. Vi ska kunna resonera, vi ska kunna bevisa saker för att det ska vara trovärdigt. Och det blir allt vanligare att man som kristen faktiskt blir förklarad som dum i huvudet. Att man tror nästan lite grann på tomtar och troll. Om man inte kan bevisa det. Vi kan snabbt säga vad som är möjligt och omöjligt. Men vi utgår bara mot vad vi har för mänskliga förmågor och resurser. Vi plockar sällan in Gud i ekvationen.
Frågan är då helt enkelt om vårt behov av Gud egentligen har minskat. Har det? Vi i kyrkan är präglade av precis samma tankesätt. Vi är naiva om vi tror någonting annat. Vi är också präglade av det här sättet att tänka. Samtidigt så bekänner vi en allsmäktig Gud som har skapat allt. Guds verklighet är så mycket större än vår verklighet. Långt mycket mer än vad vi kan förstå. Och tack vare Jesus så kan vi komma i kontakt med vår skapare och få ta del av den verklighet som är Guds verklighet. Vi får då kontakt med en mycket, mycket större och mer fulländad verklighet. Och det borde vara naturligt för oss som kristna att tänka att det är så. Men ofta är det inte det. Vi lever väldigt begränsat och likt israeliterna så har vi väldigt svårt att lita på Guds löften. Sticker man ut hakan och börjar granska både sig själv och våra föreningar och församlingar och sammanhang så är det nog ibland så pass illa ställt att många skulle kunna fortsätta med sin verksamhet även om vi plockade bort Gud ur ekvationen. Vi går i tro på oss själva och vad vi själva kan göra. Vi har helt tappat bort vårt beroende av Gud och viljan att låta Gud leda. Och självklart så behöver Guds ledning få finnas i balans med kunskap och erfarenhet. Men i ärlighetens namn så är det nog inte det benet vi behöver träna på. För vi är riktigt vassa på det. Däremot är vi inte alltid lika duktiga på att lyssna på Gud och vad han faktiskt har att säga. Och vet ni, det märkliga är att när vi faktiskt tar oss tid att lyssna och bjuda in Gud och se vart han vill leda sin kyrka så har han jättemycket att säga. Så han har ett intresse av oss alltid. Och om vi inte söker Gud så riskerar vi faktiskt att hamna i samma situation som de här 10 spejarna som avlagde den här rapporten. Det går inte, det är inte möjligt. Ser ni inte allt omöjligt som ligger framför oss? Det går ju bara inte. Missmod och otro börjar sprida sig bland oss istället. Men vi måste förstå att med hela vårt väsen att vi tillhör Guds rike. Och i det riket finns bara en herre. Och han har all makt i himlen och på jorden. Vad innebär det för oss? För mig innebär det självklart att Herren själv måste få vara med och leda sin kyrka. Och påverka sin kyrka i den riktning som han vill att vi ska gå. Det i sin tur kommer att innebära att det faktiskt inte alltid är majoritetsbeslut som ska vara vägledande i riktningen framåt. Och det är utmanande för oss att tänka. Men vid berättelsen om Josua och Kaleb kan vi se att det är det som ibland får bli till välsignelse. Vi behöver träna oss i att leva i Guds verklighet och präglas av hans sinnelag. Och för det behöver vi ständigt och om igen omvända oss till Herren. Från Johannes 3:3 så står det: sannerligen jag säger dig, den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. Att födas på nytt är någonting helt totalförvandlande, livsomvandlande. Anden förlöser ett nytt liv inom oss. Våra ögon öppnas för Guds rike och för det allt det som han vill att vi ska se. Och vi får bli mer delaktiga i Guds tankar. Hans vilja för den här världen. Det finns liksom ingenting som är omöjligt för Gud. Och han infirar alltid sina löften. Men med ny insikt följer också ett nytt ansvar. Vi får handla utifrån det Gud har sagt och leva i trohet mot hans löften och hans ord. Och gör vi det,
är ingenting omöjligt. Återigen får vi titta på Josua och Kalev och se att det var inte ett mänskligt perspektiv de såg på landet. Utan det var med Guds perspektiv de kunde se att det var möjligt. Föreställ dig att du själv är spejare och du ska avlägga din rapport om det landet du och det landet du ska avlägga din rapport ifrån är Sverige. Ser du då det omöjliga eller det möjliga? Ser du med människors ögon eller med Guds ögon? Tror vi på riktigt att det är möjligt att återigen inta det här landet med evangelium? Sverige behöver ett Guds folk som vänder sig till Herren och som ödmjukar sig inför honom. Ett folk som ger Gud äran och som litar på honom i alla lägen. Ett folk som inte låter sig skrämmas av omständigheter, utan som lyssnar till hans röst och följer hans befallningar. Vi behöver människor som Josua och Kalev som vågar tro på Herrens ord och vågar bryta ny mark för att Guds rike ska utbreda sig. Det är inget lätt uppdrag som vi har fått av vår Herre. Det är inte alltid roligt och det kommer att kosta en hel del. Men han har också lovat att gå med oss. Gud själv går med oss. Lite villkorat är det om vi fortsätter i Mosebok, eller fjärde Mosebok. Om Herren är tillfreds med oss kommer han att föra oss in i det förlovande landet och ge det åt oss. Och hur vet man att Herren är tillfreds med oss? Ja, jag tror att vi behöver känna Guds ord för att känna igen hans vilja. Vi behöver söka honom i bön och i bibeltexterna. Att bryta ny mark är inget lätt uppdrag. Det är tvärtom förenat med ganska mycket kamp och slit. Och det är inte alltid vi ser kostnaden av den kallelse som vi upplever för en långt senare. Eller i alla fall en bit in på resan. Det handlar ju faktiskt om att göra det ingen annan någonsin tidigare har gjort. Och gå dit ingen någonsin varit. Och Jesus ställer frågan. Är du beredd att betala priset för att följa mig? Och det behöver vi var och en fundera på vad det innebär. För mig själv. Vad får det kosta i mitt liv att följa Jesus? Och kamp och slit, absolut. Men om vi följer så kommer det också att innebära välsignelse och välstånd. Även om det inte alltid kanske är av mänsklig natur. Eller av mänskliga mått. Så en Josua generation. När vi står inför en ny tid och en ny situation kan det faktiskt ibland behövas en ny typ av ledare. Vi har sett att Gud valde ut Josua och Kalev för att leda folket. Och på samma sätt måste vi ställa oss frågan vilka områden det finns där vi behöver lämna över stafettpinnen till en ny generation ledare. För det finns en generation unga människor som längtar helhjärtat efter att med sina liv leva och det Gud kallar dem till. Att gå dit han kallar, hur obekvämt det än må vara. Och när den generationen får kliva fram och gå dit Gud kallar så får vi ta rygg på dem. Ofta när någonting nytt är på väg så använder Gud unga människor för att gå in i det nya. Vi kan se det på flera olika exempel i bibeltexter. Och även i EFS historia kan vi se att det är unga människor som bär på pionjärandan och kliver in och för in människor i det nya. Vi kan bara se på EFS bildande. Som rörelse står vi inför en ny tid också på många nya sätt. Vi möjligen når unga, men vi lyckas faktiskt inte behålla dem. Den äldre generationerna är jätteviktiga.
men för en ny tid krävs någonting nytt. En Josua-generation med unga ledare och pionjärer längtar efter att stå i tjänst för Guds rike och bryta ny mark för evangeliet. Så låt oss bli en sändande rörelse som ger mandat och plats att gå före. Och låt oss sedan lita tillsammans på Guds löften och i lydnad gå dit han har kallat oss att gå. För att bryta ny mark, för att sprida evangeliet. Amen. Vi ber tillsammans. Ja, Jesus, vi vill bara börja med att proklamera ditt namn, att prisa dig för den du är. Tacka dig för din nåd att vi får tillhöra dig, Herre. Tack för allt det goda du gör i våra liv. Och förlåt oss de gånger som du så tydligt talar med då vi inte går. Förlåt oss. Herre, jag ber att du var och en ska få vidröra oss var och en, Herre. Att du ska få uppenbara för oss vad i våra liv vi behöver omvända oss på nytt. Där vi behöver få ställa oss till förfogande på nytt, Herre. I tjänst för dig, för ditt rike. Tack att allt, hela det uppdraget får komma ur din kärlek för oss. Tack för din död på korset och din seger över döden. Herre, låt oss på nytt resa upp en Josua-generation och med välsignelse sända unga människor, Herre. Som är villiga att gå dit du kallar. I Jesu namn. Amen. Det kommer att finnas möjlighet. Om det finns någonting som har tagit tag i dig. Som har berört dig eller som, ja, vilken känsla den må vara. Då du känner att du behöver få förbön eller få be tillsammans med någon. Så kommer det att finnas förbedjare längst bak sen i lokalen som gärna ber med dig. Så jag vill bara uppmuntra er att ta chansen att få be tillsammans med dem. Vi lämnar en minut i tystnad där vi får prata med vår Herre i enskildhet om det vi har hört. Jag säger, Herre, jag till dig. Jag överlämnar allting, redo att ge upp till en kärlek som är större än all min skam och skuld. Jag säger, ja.
till allt som du gör. Vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Ditt rike i oss, din vilja i oss. Vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Till allt som du är, till allt som du gör. Vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Ditt rike i oss, din vilja i oss. Vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. Till allt som du är, till allt som du gör. Vi säger vårt ja, vi säger vårt ja. För att bryta ny mark. Vi lever i en nådesrörelse. Det betyder att vi har fått allt. Allt som vi har. Allt som vi har vi att förvalta. Under de senaste åren så har EFS, du och du och du och du och jag, vi tillsammans, har gjort fantastiska insamlingar. Som har gjort att vårt gemensamma missionsarbete, både i Sverige och internationellt, har kunnat utvecklas och växa. På flera sätt ser vi idag unika öppningar för EFS. Både här i Sverige och ute i världen. Där vi skulle kunna få möjlighet att vara med och bryta ny mark. Behovet av evangelium är avgrundsdjup. Vi ser tecken på att EFS återigen skulle kunna bli en samlande rörelse för evangelisation bland många av de som är döpta medlemmar i vår svenska kyrka, men som ändå inte riktigt uppfattat att det här med evangelium, att Jesus skulle vara för dem. Genom nya sätt att vara kyrka, genom ledarskapsutbildning, genom nyplantering så öppnar sig hela tiden nya möjligheter och utmaningar för EFS. Och stora delar av världens befolkning har ännu inte hört talas om Jesus. Men dörrarna står öppna på många håll. Också i de regioner där vi vanligtvis trodde att det var omöjligt. Vi vill bryta ny mark.
Eftersom vi redan fått nåden att vara Guds älskade barn i Jesus Kristus, så vill vi vara med och bryta ny mark, eller hur? Ja. Under årskonferensens dagar här i Luleå så hoppas vi att vi ska kunna samla in rejäla kollekter. Vi har satt ett frimodigt och en del skulle säga helt galet mål. Vi vill samla in 1 miljon innan söndag. För att bryta ny mark. Och som jag känner er EFS-are så är jag inte det minsta bekymrad. Pengarna finns där i era fickor. På era bankkonton och var det nu är någonstans. Jag är helt övertygad om det. Med tanke på hur mycket vi kan lägga på köksrenoveringar och segelbåtar och Thailandsresor och allt möjligt. Så det är inte pengarna som saknas. Men vill vi vara med och säga vårt ja och bryta ny mark? Det är nu som Gud kallar på dig och mig. Idag är frälsningens dag för tiotusentals människor över hela jorden. Låt oss bryta ny mark. 1 miljon innan vi reser hem på söndag. Här inne kommer vi samla in kollekt på det gamla vanliga sättet som de flesta känner igen, över 50. Det vill säga med kontant insamling. Sen finns det swish-möjlighet för alla andra. Och så kan man också ge med kort om det är någon som har något sånt kvar. Det kan man göra vid utgångarna sen när man går härifrån. För då kommer det stå folk med såna här kortterminaler. Så att man kan ge sin gåva så. Var med och bryt ny mark. Vi börjar ikväll.
ber. Tack Herre för alla dina gåvor till oss. Herre, vi har nu fått samla in en gåva som vi vill få ge tillbaka till dig. Vi ber att du välsignar den gåvan. Att den får fullt ut komma ditt rike till del. Här och ut över vår värld. Vi ber i Jesu namn. Amen. Nu tänkte vi att vi skulle kunna få be för varann lite grann. För våra olika sammanhang och våra olika områden i Sverige och även utomlands. Och vi gör så här att vi här framme kommer att be er som känner att ni hör hemma i området som vi nämner. Resa er upp och så får vi andra innesluta er i våra förböner. Alltså där ni står sitter i bänkarna, ställ er bara upp om ni har möjlighet. Och jag inleder med att nämna vilka det är och en kort bön. Och så ber vi tysta själva i några sekunder innan jag avslutar. Och så tar vi nästa distrikt eller region eller land eller så. Så vi skulle vilja be er som kommer från Sydsverige, kan ni ställa er upp? Så får vi be för er. Låt oss be. Herre, vi ber för våra vänner från Sydsverige och för vårt missionsfält där. Vi ber för alla missionsföreningar och för SALT, för styrelse, medlemmar och anställda. Vi ber för stift och församlingar. Vi ber om frimodighet och kreativitet i missionsuppdraget. Herre, vi överlämnar dem i dina händer. I Jesu namn. Varsågod och sitt. Sydöstsverige, res er. Herre, vi ber för Sydöstsverige och vårt missionsfält där. Vi ber för alla missionsföreningar, för SALT och för styrelse, medlemmar och anställda, för stift och församlingar. Vi ber om din frimodighet och kreativitet i missionsuppdrag. Herre, vi överlämnar dem i dina händer. I Jesu namn. Amen. Då ber vi Västsverige, ni som hör hemma där och reser upp. Herre, vi ber för Västsverige och för vårt missionsfält där. Vi ber för missionsföreningarna, för SALT. För styrelser, medlemmar och anställda. För stift och församlingar. Vi ber om frimodighet och kreativitet i missionsuppdraget. Herre, vi överlämnar dem i dina händer. I Jesu namn. Amen. Så vill vi få be Mitt Sverige och EFS kansli i Uppsala att ställa sig upp. Herre, vi vill be för Mitt Sverige och för EFS kansli och för det missionsfältet. Vi ber för alla missionsföreningar, för SALT, för styrelser och medlemmar och anställda,
för stift och församlingar. Herre, vi ber om en frimodighet och kreativitet i missionsuppdraget. Herre, vi överlämnar dem i dina händer, i Jesu namn. Och när vi kommer till mitt Norrland. Herre, vi ber för mitt Norrland och för vårt missionsfält där. Vi ber för alla missionsföreningar och för SALT. För styrelser, medlemmar och anställda. Vi ber för stift och församlingar. Vi ber om frimodighet och kreativitet i missionsuppdraget. Herre, vi överlämnar dem i dina händer. I Jesu namn. Amen. Västerbotten. Herre, vi vill be för Västerbotten och för vårt missionsfält där. Vi ber för alla missionsföreningar, för SALT och för styrelse, medlemmar och anställda. För stift och församlingar. Vi ber om en frimodighet och kreativitet i missionsuppdraget. Vi får överlämna dem i dina händer. I Jesu namn. Norrbotten. Herre, vi ber för Norrbotten och för vårt missionsfält här. Vi ber för alla missionsföreningar och SALT. För styrelser, medlemmar och anställda. För stift och församlingar. Vi ber om frimodighet och kreativitet i missionsuppdraget. Herre, vi överlämnar dem med dina händer. I Jesu namn. Amen. Så vill vi få be för vår internationella mission, för våra systerkyrkor och samarbetspartners. Så ni som känner er representanter för det, ställ er upp. Herre, vi ber för EFS internationella mission, för våra systerkyrkor och samarbetspartners. För det världsvida missionsfältet. Vi ber för det uppdrag som vi får stå med i för ditt evangeliums skull. Ge dem frimodighet och kreativitet i vart och ett av de sammanhang som vi får stå med i. Herre, vi överlämnar dem i dina händer. I Jesu namn. Och då ska jag vilja be alla ni som är medlemmar i SALT att ni reser er upp.
Ni hör ju till de här distrikten, men vi vill få be speciellt för Salt. Herre, vi ber för Salt. För hela organisationen och varje enskild medlem. Vi ber för alla Saltföreningar, för styrelser, för anställda. Herre, vi ber om din frimodighet och att du ska kalla dem att vara Josua-generationen idag. Vi ber om frimodighet och kreativitet i missionsuppdraget. Herre, vi överlämnar Salt i dina händer. I Jesu namn. Amen. Så vill vi också få innesluta de som följer oss via våra webbsändningar i förbön. Herre, vi ber för alla som just nu följer den här sändningen. Herre, du vet vilka sammanhang som de representerar. Vi ber för frimodighet och kreativitet i missionsuppdraget. De sammanhang och församlingar och föreningar som de representerar. Herre, vi överlämnar dem i dina händer. I Jesu namn. Herre, nu ber vi att du ska komma med din andes kraft ibland oss. Vi ber om kärlek, om kraft, om mod och hopp. Vi ber om att få vara dina vittnen i vårt vardagsliv. Vi ber om villighet att gå dit du sänder oss. Och vi ber om att vi ska få vara med och bryta ny mark för ditt evangelium. Och så får vi alla tillsammans be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.
Vår gudstjänst går vårt mot slut, men kvällen är definitivt inte slut. När vi nu går ut genom dörrarna så fanns ju den här möjligheten att få ge en gåva med kort. Men viktigast av allt, för vi har begränsat med möjlighet här inne till förbön, så förebedjarna står redo för er. Dels uppe vid läktarna, dels utanför utgångarna här och också i bönerummet. Det inglasade rummet direkt när man kommer upp för trappen från entrén. Så ta nu tillfället och gå till förbön. Därefter så följer kaféer. Och vi har kaféer uppe i Missionskyrkan med internationellt tema. Vi har det på EFS-kyrkan och Pingstkyrkan. Och sen också på stiftskansliet borta vid domkyrkan finns det ett kafé. Så det finns gott om kaféer med ett gott utbud att ta del av nu härefter. Sen får vi avsluta kvällen antingen tillsammans med blåsarna som har en konsert med Swinging Wheels i Lärkans aula. Alternativt en fin kvällsmässa i domkyrkan under ledning av vår biskop Hans Stiglund. 9:30. Sen har det smugits in ett litet förargligt fel på våra lappar. Så bibelstudiet imorgon så står det 8:30, men det ska vara 8:00. Det är bibelstudiet som är. Så, låt oss bryta upp och gå i frid och tjäna Herren med glädje. Amen. Amen.
Varmt välkomna till Luleå och Norrland där vi precis har kickat igång EFS och SALTs årskonferens med temat Bryt ny mark. Och för tredje året i rad så kommer vi att sända studiosamtal så här efter våra kvällsmöten. Och det är jag, Jakob Arvidsson, och min kollega Helena Kersin som kommer att leda de här studiosamtalen tre kvällar, torsdag, fredag och lördag. Precis, och det första mötet är precis avslutat och vi ska rivstarta här med att bjuda in vår första gäst, EFS missionsföreståndare Kerstin Oderhem. Välkommen! Ja, varmt välkommen Kerstin. Och det är ungefär ett år sedan du tillträdde tjänsten som missionsföreståndare. Ja. Och vi har förstått att den här tiden innan du tillträdde så var det en period av både vånda men också en stark känsla av kallelse till den här tjänsten. Och nu har det ju gått ett år. Ja, i september har det gått ett år. Alltså ja. Ganska snart. Ja. Hur känns det? Det känns bra. Mm. Det är klart att det är jättemånga stora utmaningar. Mm. Men det är nog annorlunda än vad jag hade tänkt. Mm. Jag trodde att jag skulle gråta mycket mer och bäva mycket mer. Men jag har också upptäckt att det är fantastiskt roligt. Att jag får möta många underbara människor. Jag får fantastiska brev och e-mail och uppmuntran. Och jobba med väldigt spännande saker i den här tiden. Mm. Så det är roligt. Och en sak som du har prioriterat är att resa runt mycket i landet och få träffa mycket föreningar. Ja. Vad har du bärt med dig från de resorna? Ja, det är den bästa delen. Jag bär med mig att jag får höra så mycket vittnesbörd. Jag brukar räcka berättelser. Jag brukar berätta på den ena platsen där jag är. Och så säger, vet ni vad som händer? Och så berättar jag från andra platser. Och då får jag alltid berättelser tillbaka. Mm. Mm. Och alla människor möter förstås. Ja. Det är ju jätteroligt. Ja. Ja. Så jag får se mycket vad Gud gör och vad det är på gång. Mm. Mm. Ja, vad spännande. Jättespännande. Och vad skulle du säga, både utifrån de här mötena i föreningarna och utifrån din blick som missionsföreståndare, vart är EFS på väg nu? Ja, det jag tycker att jag hör en stor missionslängtan, alltså en iver att nå ut med berättelsen om Jesus. Sen är inte det alltid så enkelt. Man kämpar som sammanhang. Men jag har fått höra många vittnesbörd om att människor kommer till tro. Mm. Att det sker under. Och i liksom alltifrån ganska små sammanhang till större sammanhang. Så den här missionslängtan och blandat med de här vittnesbörden om det som händer, det är, tycker jag också ligger i linje med det här temat, att bryta en ny mark. Jag tror att det landar väl i rörelsen, därför att jag tycker att det är det vi längtar efter. Både du och hela EFS står inför många utmaningar. Är det någon du kan nämna som du ser som en stor utmaning så här framöver? Ja, det är en väldig utmaning att vara en missionsrörelse. Mm. Och det är höga anspråk också att säga att vi är en missionsrörelse. Sen så tycker jag att det som predikarna handlat om ikväll, om en Josua-generation, att nå unga människor, att vara relevanta för dem, att svara på det som är deras frågor. Det är en jätteutmaning. Mm. Att Sverige, att det är så många som inte tror på Jesus idag. Mm. Och att vi vet att det finns så mycket behov, så mycket människor som mår dåligt på många sätt. Mm. Det är jättestora utmaningar. Hur möter vi det? Mm. Och att ha hopp för det och tro för det, precis som också Johanna talade om ikväll. Att det är lätt att vara den där som är lite som de där spejarna som kommer hem och säger det går inte. Och jag kan liksom själv också, alltså att få reflektera själv med Kerstin. Ser du alla utmaningar och problem? Mm. Eller ser du också vilka dörrar Gud öppnar? Mm. Jag skulle vilja vara den som säger landet är som en mumsbit för oss. Mm. Vad spännande. Ja, och imorgon förmiddag så ska du prata strategi och vision med oss. Ja. Och skulle du vilja säga någonting redan nu, något litet om vad man kan förvänta sig på strategiseminariet? Mm.
Vi är ju en arbetsgrupp som har jobbat i lite mer än ett år. Mm. Och som EFS styrelse har tillsatt. Och där vi har tittat tillbaka egentligen kan man säga 20 år. Mm. Vad är det EFS har velat de sista 20 åren? Och sen har vi frågat alla våra anställda, vilka behov ser ni lokalt? Och så har vi lagt allt det på bordet och så har vi organiserat om. Och så har vi tittat på våra, ja men det är då vi kan se tillbaka. Mm. Men också nu, vad är våra drömmar, vad längtar vi efter? Vad gör vi redan och vad längtar vi efter att bli? Så vi ska både presentera berättelser från det som redan händer och så ska vi också sträcka oss mot en längtan på framtiden. Mm. En lite lättsammare fråga då. Du har ju rest runt mycket som sagt och säkert också fikat en hel del i de här platserna du har besökt. Jag är lite ute efter det här optimala kyrkfikat. Skulle du kunna beskriva hur du ser på ett optimalt kyrkfika? Om jag säger det, då kanske det blir sådär att det händer sen på varje ställe. Och det, så det vågar man ju nästan inte. Nej. Men det var väldigt roligt. Jag åkte till Ursviken på min födelsedag. Men det visste inte de att det var min födelsedag. Och då var det smörgåstårta och chokladbiskvi. Mm. Och jag var ju inte och firade inte med min familj. Men då var det som att jag kom på kalas ändå. Så det var lite kul. Mm. Och gott. Mm. Som sportnörd så måste jag också få gratulera här. Passa på att SM-guldet Växjö vann hockeyn. Tack. Känns det bra? Det känns bra. Absolut. Härligt. Ja. Vi tackar väl dig Kerstin för att du kom till oss och önskar dig lycka till i alla uppgifter som du har framför dig här under en helspäckad helg får vi säga. Ja. Och vi ses ju imorgon kväll igen. Ja, precis. Får vi ha med dig. Ja. Mm. Tack ska ni ha. Tack. Mm. Och då välkomnar vi in våra nästa gäster, Henrik Näslund och Johanna Björkman. Kommer in här i ett sjok. Välkomna. Tackar. Tackar, tackar. Ja, en av kvällens mötesvärdar och kvällens predikant. Jätteroligt att få ha er här. Och vi börjar, Henrik, att få bara ställa någon fråga till dig här. Du har ju jobbat med den här konferensen i över ett år och nu är den igång. Och vi får mötas under temat Bryt nu mark. Kan inte du berätta för oss, Kerstin var lite inne på det, men vad vill ni som har planerat det, vad vill ni med Bryt nu mark? Ja, det där är ju någonting som kom till oss när vi satt oss inledningsvis och bad och funderade över vart är vi som rörelse men också vad vill Gud säga och leda oss in i. Och då kom det där bibelordet från Hosea till oss och Bryt ny mark kom ganska snabbt. Och vi ser att det är ett skeende, både det som Johanna har fått lyfta med en ung generation som är på frammarsch, men vi ser det också i det vi har tagit initiativ till i nyplanteringsarbete. Vi ser det i visionsarbete som har strategiarbete som har kommit upp. Vi ser det i internationella missionen som Erik lyfte i sitt kollektal. Just utifrån de möjligheter som öppnar sig på nya områden. Och också det här som jag tror Erik var inne på det kollektalet. Att EFS har det ju i sitt DNA. Vi är ju en pionjärrörelse, eller vad du predikan till och med. De unga i EFS historia. Och Rosenius var ju en av dem. De unga som klev fram och han bröt mycket ny mark och vi måste återerövra det. Mm. Och någonstans där har vi tagit avstamp. Mm. Och det är ju 150 år sedan också i år som Sten Rosenius stod. Mm. Så att det finns lite att knyta an till också bak till det. Mm. Skulle du svara ja på frågan om vi är en rörelse som bryter ny mark just nu? Delvis skulle jag nog säga. Mm. Vi har många goda exempel men vi ser också att i många sammanhang så, ja, vi är goda förvaltare. Mm. Vi är väldigt goda förvaltare. Det är något gott idé att hålla fast vid det som har fått ge och tillvara till stor välsignelse under årens lopp. Men vi behöver en utmaning, precis som Johanna är inne på. Vi måste släppa fram en ny generation, pionjärer, entreprenörer som kan få leda oss som rörelse vidare.
Och du, Johanna, det ser ut som att du håller med Henrik i det här. Om jag står och nickar. Ja, håller du med om det? Vi är delvis en rörelse som bryter ny mark, men det finns områden att inta, så att säga. Det tror jag absolut. Och jag tror att vi har mycket mer. Alltså, som du säger, det finns en del av oss. Och jag tror att många längtar. Men det är det här att börja gå. Vi är så vana till så här... Vi ska vänta in så mycket. Vi vill gärna ha all kunskap innan vi går. Och att där behövs just den här pionjärandan att börja gå och så får Gud rusta längs vägen. Mm. Och våga misslyckas. Och sen någonstans bara välsigna varandra för att man har vågat prova. Mm. Det tror jag vi kan bli bättre på. Just det. Och hur odlar man en sån kultur av tillåtelse? Det är en väldigt kulturfråga är alltid spännande. Nej, men jag tänker att där handlar det om att det behöver finnas ledare som börjar gå. Och sen får de man får med sig få haka på. Och visst, man kommer att tappa en del på vägen. Men jag tror att det är enda sättet att komma framåt. Och sen helt enkelt stötta dem som faktiskt går istället för att lite sådär knorra över att det är lite obekvämt. Mm. Ja, typ så. Mm. Tillbaka till dig då, Henrik. Det är ju så att i årets konferens är det lite nytt koncept med de här dubbla kvällsgudstjänsterna där man kan välja stora salen och lilla salen. Du kanske bättre än mig kan förklara skillnaden på de här två spåren eller vad vi ska säga. Ja, alltså det där har många bottnar. Vi har också önskat få bryta ny mark kring upplägget av hela konferensen. Det har varit en utmaning för oss ett antal år att konferensen har haft sin givna form och den har varit kanske lite för stor i kostymen, stor och otymplig. Vi har sökt lite nya vägar. Vi är i Kulturens hus nu. En färdig lokal för den här typen av arrangemang. Och så. Men samtidigt så har vi varit lite tveksamma. Kommer vi alla rymmas? Så därför har vi sagt att vi kanske måste ha två gudstjänster nu de här kvällarna som kommer. Jag tror att det är många som kommer att komma hit. Men vi har också tänkt, kan vi se en möjlighet i det? Att faktiskt kunna få, vi lyfter samma tema. Bryt ny mark imorgon och det är tid att söka Herren på lördag. I de båda gudstjänsterna. Men vi vinklar dem lite olika. Och vi låter dem också få olika musikalisk inramning. I lilla salen så kommer det lovsångsteam som var här ikväll att fortsätta att leda lovsången. Och här inne i stora salen så kommer det vara olika som leder oss i lovsång och i körsång kommer det också bli på lördag och ytterligare ett lovsångsteam på söndag. Mm. Så vi har försökt att formera lite olika gudstjänster, profilera dem lite olika för att möta också de olika preferenser som finns och hur vi kommer samman och lovsjunger och tillber. Mm. Men vi ville få börja så här tillsammans och vi kommer också avsluta på söndag tillsammans i en gemensam gudstjänst. Mm. Så, och Johanna, vi har ju fått höra det här också att SALT från och med nästa år kommer inte ha en gemensam årskonferens med EFS. Det stämmer. Ja, och vill du berätta lite om tankarna bakom det här beslutet? Det är även den, om man pratar många bottnar. Nej, men dels så är det att vi lägger ner väldigt mycket resurser på sådana här konferenser, om man pratar personalmässigt och så. Mm. Och rent krasst så når inte vi unga människor med den här konferensen. Och det är klart, då blir vår fundering, lägger vi tid på rätt saker? Så det är både ett sätt för oss att ta ett steg tillbaka och fundera vad kallar oss Gud att göra? På tal om att gå i lidnad för det Herren kallar oss till. Men också lite grann att bara på det sätt vi kan få göra en markering till EFS att vi tror att ni behöver ändra er för att nå och behålla en ny generation. Och då tror vi att vi behöver faktiskt göra någonting helt nytt och inte bara liksom ändra små grejer. Det är en jättestor och jättesvår fråga att svara snabbt på. Men finns det något konkret då, om man ska ändra någon liten små grej så att det kan bli mer anpassat eller vad man ska säga? Är det någonting du kan peka på? Alltså det tror jag att det finns hela den här den extremt komplexa delen att vi blandar hela årsmötesbiten och uppbyggelsebiten i konferenserna. Där jag tror att demokratibiten fortfarande är svår för många unga att sätta sig in i och förstå. Och då är det det man ser och så tappar man bort uppbyggelsedelen. Sen tror jag att den faktiskt behöver, alltså uppbyggelsedelen också behöver vara ännu mer spetsig och spetsig i den bemärkelsen. Att få gräva djupare ner i bibelordet, alltså rent undervisningsmässigt. Men också, alltså musiken är ju alltid känsligt. Men jag tror att uttryckssättet faktiskt spelar roll. Att formerna behöver anpassas för att man ska känna igen sig. Tillbedjan och lovsång är ju för många både ett bönespråk och ett liksom,
ett bönespråk. Och när det inte riktigt liksom får den platsen så blir det också inte angeläget att komma. Det är som du säger, det är en stor fråga att svara kort på. Ja, vi ska komma in lite mer på din predikan lite senare. Vi kan backa tillbaka till Henrik, en fråga till. Det är så att EFS är en del av Svenska kyrkan, tveklöst. Men det är också så att den relationen kan se olika ut beroende på var vi är i landet. Och nu är vi i Norrbotten och här råkar det vara en förhållandevis god relation till Svenska kyrkan. Du kan väl berätta lite kort vad de har gjort för att backa upp den här konferensen. Ja, det är väldigt roligt den samverkan vi har både till vardags. EFS Norrbotten, vårt kansli ligger ju tillsammans med stiftskansliet där också nu vi ska få ha några av kvällskaféerna. Och det är en väldigt fin vardagsrelation vi har. Och också ute i församlingarna och mellan föreningarna så har vi många, många samarbeten och god samverkan. Och det kommer att ta uttryck också nu då vi ska få ha konferens den här helgen. Och församlingarna och stiftet här backar upp konferensen såväl ekonomiskt, personellt så är det många av Svenska kyrkans anställda som medverkar i konferensen på olika sätt. Materiellt, ställt lokaler till förfogande. Diverse grejer. Det är så roligt att, hur gör vi det här? Som bara nu ett exempel, vi behöver ett piano hit till stora scenen. Då frågade vi stiftsmusikern som sitter i rummet bredvid oss. Hörde du, ska du ha pianot till helgen? Kan vi få plocka med det till kulturhus? Ja, visst. Mm. Det är sådana många små saker, det tar sig sånt naturligt uttryck. Och en god samverkan att vi står i ett gemensamt uppdrag. Det är väldigt roligt. Vad gott att höra. Ja, och Johanna. Du har ju predikat ikväll om en Josua-generation. Mm. Kan inte du bara påminna oss igenom, vilka är en Josua-generation? Mm. Och vad betyder att vara en Josua-generation? En Josua-generation då är ju, som vi ser i fjärde Mosebok, att Josua och Kaleb som är två av de två yngsta spejarna som Mose skickar in i Kanan, är de enda två som är trogna mot Guds löften och som visar trofasthet mot Gud. Och att Gud då faktiskt låter en hel generation, ett helt folk egentligen dö ut och låter de unga inta landet. Och på samma sätt blir det för oss att det är en ung generation som också på nytt är villig att stå trofasta i Guds löften, vara lydiga mot hans befallning och dit han kallar, hur obekvämt den må vara. Och att det är de som någonstans har löftet om att få bryta ny mark, som vi pratar om, eller att inta nytt land lite snabbt. Mm. Så. Mm. Tack. Återkommande i din predikan så pratar du om att betala priset, men det är inte liksom kronor eller dollar. Nej. vad sätter du in i det begreppet, att betala priset? Jag tänker att det handlar väldigt mycket om att det inte alltid kommer att vara människor till lags. Man kommer att bli ovän. Eller ovän. Men det kan man nog säkert också bli. Men människor kommer att ha väldigt mycket åsikter om hur man lever sitt liv. Det kan hända att det blir svårt med att få vissa jobb. Det kan hända att man kanske inte kommer att ha det så bra ekonomiskt ställt i livet. Bara för att ge sådana exempel. Materiella ting. Det är sånt som kan komma att kosta. Och du pratar också om att det behövs en ny typ av ledare. Och här skulle det vara roligt att höra även Henriks respons på det. Vad menar du? När du pratar om att det behövs en ny typ av ledare, vad är det du ser? Vad är det som behövs? Från min horisont så skulle jag säga att vi har haft väldigt mycket många ledare som har varit sådana som har gått bakom flocken, om vi pratar i bibliska termer, och sett till att lite så här... ingen faller av på sidan, alla följer med. Vilket gör att det går väldigt långsamt för den här flocken att ta sig framåt. Och jag tror att vi behöver ledare som ställer sig fram, längst fram i ledet och tar ut en riktning och går. Såklart inte bara efter eget huvud, utan verkligen söker Gud i bön och gång och i Guds ord och i hans löften. Tar ut riktningen och går, och så får flocken följa med. Och förvisso kommer det säkert någon att falla bort på vägen, men det kommer också att komma till får, om vi pratar får, eller jag vet inte, jag tog den lite så. Ja, typ så. Och Henrik, vad är din reflektion?
Ja, det här kan man prata mycket och länge om, men det ska jag inte göra. Men jag ska bara instämma i det Johanna säger. Jag tror att det ledarskap som många söker och är just någon som tar ut riktningen, någon som är man vill följa, som man tror på och som man känner att här är jag beredd att investera. Och då tror jag att, ja, jag tror det är det som är någon som går före snarare än någon som går upp tidigare. Om man inte ska gå från herdefårtermer så kan man ju också ta det här med evangelister och de som har varit mera av herdar då, eller pastorer som har varit mer vårdande och omhändertagande. Jag tror vi har med evangelisterna som är lite mer spetsiga och mer utmanande i sina formuleringar att också utmana oss och komma med en tydlig förkunnelse, tydligt budskap och vision om vart är vi på väg. Jag tycker det är så spännande utifrån det att vi också lyfter fram det här med vision och strategi nu och ska få göra imorgon förmiddag. Att vi får tydliggöra vad är vet vi, en missionsrörelse, vad det innebär och vart vi är på väg. Mm. Du Johanna, hur känns det nu då när du har fått predika? Känner du dig lättad eller som att du har tagit av dig en liten ryggsäck? Det såg ut som att du drog en liten lättnadens suck där när du var klar. Ja. Hur länge har du tänkt på det här? Länge har jag tänkt på det. Och ja, det är alltid lättare att söka. Och mycket för att jag inte själv ser mig som predikant, vilket även om jag tycker det är roligt, så blir det alltid så lättare att söka när jag bara får vara i bön. Så jo, så är det. Samtidigt som det, ja, när jag kallar till den tjänsten så gör jag det. Mm. Och vi ska börja avrunda det här samtalet. Men Johanna, vi har bett dig att skicka med en fråga till någon av gästerna som vi kommer ha i studion i morgon. Mm. Och då, våra gäster i morgon är ju... det är Martin Alexandersson, Mikael Artersson, Erik Johansson och Kerstin Oderhem igen. Mm. Ja, så du får välja ut en fråga till någon av dem. Helt enkelt. Behöver jag definiera vem den är eller kan jag bara ställa den för den som vill svara? Eller? Så kan vi göra, ja, absolut. Ja, gör vi så. Mm. Då skulle jag säga, vad är deras dröm för en ny generation? Deras dröm för en ny generation. Mm. Då får vi svar på det imorgon. Spännande. Tack så mycket för att ni har varit med ikväll. Tack. Och med det så avslutar vi den här kvällen. Vi kanske ska påminna om att det går alldeles utmärkt fortfarande att komma hit om man skulle vilja vara med på plats. Det gör det ju, och av någon anledning så är Norrland, då är ju allting väldigt nära tydligen, så att det är bara att köra om. Oavsett om det är 30 eller 40 mil, sätter i bilen och kom hit. Vi ska också säga det att det här seminariet imorgon, vi glömde säga det, Kerstins seminarium, kommer inte att sändas på EFS Play, men det kommer läggas upp i efterhand så att alla kan få ta del av det. Ja, så tack för ikväll och vi välkomnar er till ett nytt studiosamtal imorgon kväll. Det gör vi. Tack. Tack.